Så där. Då ska vi se. Vad blir då logaritmen av 20 000? Om jag ser här att logaritmen av 2 blir det här Logaritmen av 20 blir det där Logaritmen av 200 blir det här och logaritmen av 2.000 blir det här När jag ökar det här talet som jag logaritmerar 10 gånger Så ändras den här siffran ett steg upp så från 200 till 2000 så går det från 2 till 3. Så från 2000 till 20 000 så ökar den här siffran ett steg. Så det här borde då bli ungefär lika med 4,30102996. Sådär då. Och om vi då avrundar till tre värdesiffror så blir det här 4,30. Sådär! Om vi sen ska bestämma logaritmen för 0,2 så tänker vi åt andra hållet. När jag går från 200 till 20 så minskar det med, mät. När jag går från 20 till 2 så minskar det med mät. Och när jag går från 2 till 0,2 så minskar jag mät. Så det här då borde vara det här talet. Nu skriver jag inte alla decimaler. Vi kan ta Tre värdesiffror Tre noll minus 1 Så det här då noll Nu står det ju utan räknare men jag räknar det här I medräknaren så att det inte blir fel nu men det här kan man ju naturligtvis räkna i huvudet Det här blir Lika med minus 0,669 komma Sådär